Jo, det är så här att jag är en kille. Barn som det är väldigt synd om. Mina föräldrar är skilda och jag flyttar varannan vecka. Jag kastade in pengar på postgironummer... Nej, jag bara skojar. Jag heter Alex. Alex Liljedahl. Kan du berätta lite om din familj? Ja, min brorsa heter Gustav. En lilla syster som heter Line. Min mamma heter Kristina och min pappa heter Lars. Jävla familjen är här! Nej, kan uttrycka med aggressivitet! Va? Vad sa du? Hör du dåligt, doktor? Ja, de är skilda, som tur är. Jag heter Amanda Svensson. Jag är 12 år. Jag har en storbror som är 16. Han heter Jakob. Jag har en mamma som heter Anna och en pappa som heter Peter. Kan du berätta lite om dina föräldrar? De är skilda. Det är inte så himla kul. Vad vill du att jag ska säga? Innan dina föräldrar skildes, märkte du att det var något som inte stämde mellan dem? Nej, de var alltid kompisar. Jag hade inte tänkt att det skulle bli så här. Men jag vill inte att du tar på mig! Men vi måste prata! Säg någonting då! Men kan du inte förklara i alla fall? Men du vill inte lyssna, du lyssnar inte nu! Men vad i helvete var det som var så jävla fel mellan dig och mig? Men sluta! Jag vill inte att du tar i mig! Nej, fattar du inte det? Det hjälper inte, du bara sitter tyst som en jävla... Sånt! Vill du berätta om just den dagen då du fick reda på att de skulle skiljas? Mm. Det var torsdag. För jag och Tindra hade träning efter skolan. Hej. Tja. Tja. Amanda? Va? Vad tänkte du på? Nej, ingenting. Vad var det du frågade? Jo, jag tänkte om du kunde berätta lite om den dagen då du fick veta att dina föräldrar skulle skiljas. Just det. Jo, vi hade ju träning precis innan. Vi tränade på skolan. Och pappa är våran tränare. Okej, fortsätt. Jag måste ta det här. Hej. Absolut. Jag längtar efter dig också. Jag trodde han pratade med mamma. Vad gör du då? Va? Många bollar i luften. Ja, men du kommer sen. Nej, men till mig. Dummer. Ja, ja. Du, de kommer nu. Jag ringer dig. Hej! Dummer! Jag var först. Nej. Ja, men sluta bråka! Nej, jag vill sitta fram, annars kommer inte jag med. Sitt fram. Vad var den största förändringen för dig när dina föräldrar skildes? Det var väl att jag började bo på två olika ställen. Det här är det. Där uppe. Ska vi gå in? Välkomna. Ja, det här är vår nya lägenhet. Visst är det fint? Jag tänkte att det här kunde bli ditt rum. Jaha, okej. Mm. Vad tycker ni då? Ja,
Jag vill hem. Mm. Så fort jag kommer till ordning här så kan ni bara bo här också. Det kommer kännas som ett hem det här med. Jag tänkte sova här i natt. Alldeles ensam. Mm. Jag känner mig inte ensam, gumman. Nej, mamma är fri nu. Snälla, Gustav. Men det här blir väl bra? Mammas nya lägenhet. Nej, det känns inte som mamma. Hur kändes det som då? Jag vet inte. Som ett fängelse. Nej, men det var mer som ett hotell. Alltså, det luktar nytt. Känns det fortfarande så? Skämtar du? Jag måste gå nu, gumman. Nej, du får inte. Du måste stanna här. Jag måste åka nu, gumman. Nej, du får inte åka. Nu, Line. Nej. Men det är inte färdigt i lägenheten. Jag måste dit och fixa. Och så är det här hos pappa. Nu ses vi imorgon. Nej, du måste stanna här. Line, kom nu. Nej. Men om du följer med kan du få en present. Vad då för något? Du vet den där stora polkarisklubban? Den jag var på Gröna. Lovar du? Kom igen. Hejdå. Jag var ju så himla glad den där dagen. Visst är det typiskt? Vad säger du? Ska vi köpa pizza idag? Ja! Så du hade ingen aning? Nej. Äter ni pizza? Ja. Vill du också ha? Nej, tack. Jag är inte hungrig. Vi har någonting vi måste berätta för er. Kan inte du vänta tills efter maten? Det förändrar väl ingenting, eller? Vad är det? Ja, varsågod. Vi ska skiljas. Vi kommer alltid vara vänner, men vi vill inte fortsätta leva tillsammans. Det här har ingenting med dig och Jakob att göra. Vi älskar er precis lika mycket som vi alltid har gjort.
Från och med ikväll så kommer pappa och jag turas om att bo här varannan vecka. Jag ska bo hos Lisa, pappa hos Kristen när vi inte är med. Jag och Jakob ska inte behöva hålla på. Flytta fram och tillbaka. Trött är bäst att tillbörja med. Sen ska pappa hitta en ny lägenhet. Hej mamma. Jo då, det är bara bra. Jo, hon sover. Ja då, allt är som vanligt. Ja, godnatt. Så du sa till din mamma att allt var som vanligt? Var det det? Nej, pappa var väl inte så glad. Precis. Varför sa du inte det? Jag höll på med en annan viktig sak just då. Vadå? Det spelar ingen roll. Är du fortfarande ledsen? Inte riktigt lika. Men jag har svårt för pizza.